Punkt 4 och 5. Debatt med anledning av interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöternas interpellationer. Och först debatteras svaret från justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, angående interpellation 31 av Mikael Strandman, Sverigedemokraterna, med anledning prioriteringar av brottsoffer. Och ordet går då först till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack för att ta. Man, Mikael Strandman har frågat mig varför regleringen som skyddar viss skadestånd mot utmätning fortfarande är oförändrad med tanke på de utfästelser jag gjorde för 2,5 år sedan. Att stärka brottsofferställningen är en viktig och prioriterad fråga för regeringen. Regeringen har bland annat sett till att brottsofferstödjande organisationer nu har mer resurser än någonsin. Det brottsförebyggande arbetet och regeringens aktiva arbete med att utforma en straffrättslig lagstiftning som står i samklang med vår tids värderingar och behov är också ett viktigt led i sammanhanget. Sådana åtgärder kan förhoppningsvis leda till att det blir färre brottsoffer. Att det finns ändamålsenliga regler om ersättning till brottsoffer är naturligtvis också av betydelse för att stärka brottsoffers ställning. Regeringen avser att se över nivån på kränkningsersättning till brottsoffer. Det kan vara lämpligt att i det sammanhanget även titta på den reglering som skyddar visst skadestånd mot utmätning eftersom frågorna ingår i ett komplext system och har samband med varandra. Jag kommer därför att återkomma i frågan om brottsoffers möjlighet att få utmätning av skadestånd som någon har fått från staten på grund av att han eller hon har varit frihetsberövad. Tack för talet. Tack så mycket. Då går ordet till Mikael Strandman, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman, och tack statsrådet för dina svar här. Dock är jag inte helt tillfreds med de här svaren. Framför mig här så har jag debattartiklar ända tillbaka till 2007 där den här frågan har kommit upp. Och flera instanser, både höga polischefer, brottsofferjouren, jurister, har uttalat kritik mot den här lagen. Och anledningen till detta är att den här lagen är ur ett rättsperspektiv, den är djupt stötande. Det är nämligen som så att de flesta som får de här höga ersättningarna för att ha suttit frihetsberövade är personer som ingår i kriminell verksamhet på olika sätt. Och deras häktningar har inte på något vis varit oskäliga. Nu är det ju så att i Sverige så är man ju oskyldig om man är friad eller frisläppt eller friad i domstol. Men jag kan förstå, det kan ju också vara så att personen i fråga är oskyldig. Jag kan förstå intentionen med lagen att staten måste ge ett skadestånd, plåster på såren. Och det är ju även så att den här personen under den här tiden inte har kunnat arbeta och kommit efter med räkningar och så vidare. Och då kan jag förstå till den delen att det här skadeståndet ska vara skyddat för utmätning till civilrättsliga skulder. Men jag kan inte förstå varför man inte har gjort ett undantag i utsökningsbalken och i det undantaget då stadgat att finns det skulder till tidigare brottsoffer så borde det inte vara skyddat från utmätning. Om man väljer att göra på det här sättet och skydda hela beloppet, då betyder ju det faktiskt att man prioriterar de kriminella eller före detta kriminella framför de brottsoffer som har fått lida för vad de här människorna har gjort. Och av den anledningen skulle jag vilja fråga vad det är som får regeringen att dröja med att införa det här tillståndet eller den här ändringen, undantaget i utsökningsbalken. Och jag har även en fråga om det som du skriver nederst på den här svaret på interpellationen. Regeringen avser att se över nivån på kränkningsersättning till brottsoffer. Det kan vara lämpligt att i det sammanhanget även titta på den reglering som skyddar viss skadestånd mot utmätning. Eftersom frågorna ingår i ett komplext system och har ett samband med varandra. Och jag anser inte att de har det. Det är två helt olika lagar. Kränkningsersättningen stadgas av brottsskadelagen. Medan den här skyddandet mot utmätning stadgas i utsökningsbalken och ingen av dem är grundlagar. Det hade gått hur lätt som helst för er att redan för 10-15 år sedan det är de som satt och ändra på det här och låta det allmänna rättsmedvetandet alltså ta bort den här lagen som är stötande ur det allmänna rättsmedvetandet att skydda hela det skadeståndsbelopp som den här som har suttit häktad får. Och göra ett undantag att finns det tidigare skulder till brottsoffer så ska de naturligtvis regleras innan. Tack.
Tack. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Tack, fru talman. Jag, Mikael Strandman, hänvisar till debattartiklar ända tillbaka till 2007. Och det är ju så, den här frågan har ju diskuterats under lång tid. Jag kan inte svara för det som hände 2007-2008, utan det var ju en annan regering som satt vid det tillfället. Men jag kan försäkra Mikael Strandman om att det här är en fråga som jag har velat ändra på länge och som jag vill ändra på. Och som vi nu kommer att kunna ändra på också. Men jag vill kanske först säga att det finns ett drag i den här interpellationsfrågan som handlar om att varför har inte regeringen gjort mer och varför är det inte så att vi har gjort det här innan och så vidare. Jag vill bara påminna om att vi har haft en mycket, mycket högre reformtakt på det rättspolitiska området under de här åren. Idag undertecknade jag den 205:e propositionen som Justitiedepartementet har lagt till riksdagen. 205 propositioner och lagförslag under de här 5 åren. 30-tal straffskärpningar, kraftig ökning av polisutbildningen, investeringar i kameraövervakning på brottsutsatta platser. På brottsoffersidan nämner jag i mitt interpellationssvar att brottsofferjourer nu har mer pengar att röra sig med än någonsin tidigare. Kvinnojourerna har ju förstärkt med 400% under de här åren. Och vi börjar också se effekter när det gäller rättsväsendet i övrigt. Det är vad vi gjorde under den förra perioden. Nu ligger det en ny period framför oss och vi planerar för den perioden framåt. Det som kommer att vara det viktigaste under den här mandatperioden, det är att genomföra det vi ska göra i 34-punktsprogrammet, det vill säga de riktade åtgärderna mot gängkriminalitet. Den här punkten finns inte med i 34-punktsprogrammet, men vi kommer att kunna genomföra den ändå. Min uppfattning är den att det är i grunden stötande att de här tillgångarna inte kan utmätas. Och bara för att göra det tydligare kring vad det egentligen handlar om, så kan vi ha en situation då en gängkriminell person har dömts för ett antal brott. Och då blir han då dömd att betala skadestånd till sina brottsoffer exempelvis. Och så finns det inga utmätningsbara tillgångar på hans konto. Och sen efter en tid, och därmed så kan man inte betala någonting. Och sen efter en tid så blir han misstänkt för nya brott och så häktas han för det och så sitter han i häkte ett tag och då, om man då inte kunnat bevisa eller brott och kunna gå till åtal med det, ja då får han skadestånd eller ersättning från den tiden han suttit häktad. Och det kan vara ganska stora belopp. Första månaden talar vi om kanske 30 000 kronor. Månad 2, 20 000 kronor ända fram till månaden. Och sitter man 6 månader i häkte och sen släpps, ja då är det samlade summan upp till 130 000 kronor. Skattefritt. För man betalar ingen skatt på de pengar man får ersatt. Och då är ordningen den att även om han står i skuld till brottsoffer tidigare så kan inte de pengarna utmätas. Och det tycker jag är som sagt stötande. Därför så kan jag då glädja Mikael Strandman med att vi nu har fått pengar i utredningsbudgeten, för regeringskansliet har ju en budget för utredningar, där vi kommer att kunna tillsätta en sån översyn av det här regelverket. Vi kommer att titta också på lite andra frågor som jag nämner i interpellationssvaret. Och jag är det är en sak som vi kommer att kunna ändra på under den här mandatperioden. Vi kommer att, jag har bett mina tjänstemän att skriva direktiv på den här utredningen. Och vi kommer att återkomma då så fort vi är färdiga med de direktiven så att också Mikael Strandman kan se vilken typ av ändringar det är vi vill göra. Men det här är en reform som jag verkligen vill genomföra. Tack för talman. Tack så mycket. Mikael Strandman, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Och tack för svaren. Det låter ju glädjande att ni nu är på banan att göra det här. Men dock är jag fortfarande lite frågande hur för 2,5 år sedan, jag har ju även artikel från Eko eller från Sveriges Radio för 2,5 år sedan då du lovade att skyndsamt titta på detta och återkomma med det. Och ni har ju ändå resurser och just den här lagstiftningen är ju inte så komplicerad. Det hade ju gått ganska enkelt att komma in med en proposition till riksdagen och få den bifallen, för det här är ingen höger-vänster-fråga. Jag tror de flesta ser det moraliskt felaktiga i att man har den här lagen där hela skadeståndsbeloppet är skyddat från utmätning och att man inte har det här undantaget för skadestånd till tidigare brottsoffer. Så jag undrar fortfarande varför det har dröjt så länge. Och är det så att statsrådet kanske ändå inte tycker att frågan har varit så viktig att prioritera brottsoffer framför de kriminella? För att hade statsrådet tyckt att det här var en viktig fråga så tror jag att det här hade kunnat gå snabbare. Tack.
Tack. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Tack, fru talman. Det är också så att man kan inte göra allt samtidigt. Och det som är viktigt för brottsoffer är inte bara den här frågan. De får ju ersättning ofta via brottsoffermyndigheten istället, så att säga, om inte den person som det handlar om här kan betala. Så att i stor utsträckning så får de sina pengar ändå. Jag tror det är viktigare för brottsoffer att veta att gärningsmannen tas, att brottet klaras upp, att det blir en dom och att det finns polisiära resurser som är tillräckligt stora, att det finns strafflagstiftning som är tillräckligt stark så att man klarar av att klara upp de här brotten. Det tror jag är det allra viktigaste för brottsoffer. Att det finns goda resurser till brottsofferjourer och kvinnojourer, vilket vi nu som sagt har ökat så att vi har mer än pengar än någonsin i de systemen. Det är därför som vi har prioriterat just det. Vi utbildar 3 gånger så många poliser nu som vi gjorde för 5 år sedan. Startar 2 nya polisutbildningar i Malmö och Borås. Vi har skärpt straffen i ett 30-tal fall, bland annat de brotten som de grova gängkriminella begår. Till exempel det grova vapenbrottet, de flesta grova våldsbrott, de allvarligaste narkotikabrotten och ett stort antal andra fall. Och som sagt, jag tror inte du hittar någon period i svensk historia då du har haft en lika hög reformtakt på det rättspolitiska området som vi har haft de senaste 5 åren. Sen så, när man då påbörjar en ny period, då tittar man, vad är det ytterligare vi ska göra i så fall? Vad är det för grejer vi måste rätta till? Och då har jag sett att det här är en sån fråga vi då bör gå på. Då har vi utredningspengarna till den här frågan också. Den utredningen kommer inte bara att handla just om den här frågan, även om jag vill att den ska prioriteras så att den kommer fram snabbt till riksdagen. Men den kommer också titta på en höjning av kränkningsersättningen till exempel generellt sett. Ersättning till anhöriga som är idag där det är för dåligt stöd och ett antal andra sådana frågor. Generellt sett att ge brottsoffer ett starkt rätt till skadestånd. Och det blir en stor reform för den här mandatperioden som då kommer att ligga framför oss. Tack för talman. Tack Mikael Strandman, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Det jag kan säga, det är glädjande att det har satts igång med de här förbättringarna inom området. Men jag tycker ändå det är skrämmande att det ska behövas till nästintill systemhotande brottslighet för att ni ska liksom komma till skott. Och det här du säger att för brottsoffret är det inte viktigt att, alltså för brottsoffret är det bara viktigt att få pengar. Det tror jag inte riktigt på. Jag tror det är även viktigt för brottsoffret att se att den här som har skadat brottsoffret faktiskt får ett straff och inte får massa pengar. Och hade jag själv varit brottsoffer så hade jag tyckt det var mycket stötande om den här kriminelle fick behålla pengarna och inte var tvungen att betala en del av dem till mig i den skuld han hade till mig som brottsoffer. Så att jag tror att det är väldigt viktigt av den anledningen att ge en upprättelse till brottsoffret och se att den här kriminelle får inte behålla de här pengarna utan det går till att reglera skulder till tidigare brottsoffer. Det är en moralisk fråga. Tack. Tack, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Slutreplik. Tack, fru talman. Vad jag sa är att det viktigaste för ett brottsoffer är kanske att se till att brottet klaras upp. Att det blir en person som blir dömd för det. Och sedan så har vi ett system att man också kan få ersättning för den skada som man lider. Men den här frågan, det är klart att vi då också är viktigt att se till att ändra regelverket för det här, men man måste som sagt alltid ta en sak i taget. Det här är ju inte en fråga som Sverigedemokraterna har drivit särskilt hårt heller. Ni har inte motionerat om den här mandatperioden för den här frågan. Men ni var ju så att det här är en fråga som jag vill gärna ta i och som vi vill ändra på. Och jag har bett som sagt mina tjänstemän att nu börja skriva utredningsdirektiv så att vi kommer kunna genomföra en riktigt bra reform för brottsoffer där den här är en del utav detta under den här perioden. Tack för talman. Tack så mycket och därmed var debatten med anledning av interpellation 31 av Mikael Strandman, Sverigedemokraterna angående prioritering av brottsoffer avslutad.